Hej och varmt välkommen till veckans Tommy. Frihetsnytt har ju förmånen att ha med författare, före detta kommundirektör och jurist Tommy Ullnäs. Och det tänker vi ta vara på i en serie av program där Tommy tar upp aktuella händelser. Och den här gången är det fokuset på skatteslöseriet som framförallt sossarna har ägnat sig åt. Och ett väldigt aktuellt exempel med det är ju Northvolt. Men vi ska även gå igenom några andra praktexempel på slöserier som Tommy med sin gedigna erfarenhet har uppmärksammat. Varmt välkommen Tommy! Tack så mycket för det, tack! Vill du säga några korta ord om Northvolt innan vi går vidare till de andra tre exemplen och sen avslutar med Northvolt och lite djupare granskning där? Ja, Northvolt är ju bara en i raden av såna här storstilade socialistiska satsningar i Sverige. Där man har alltså haft drömmar om en fabrik som ska kunna ge massor av arbete och i den här gröna vågen med batteritillverkning. Trots att andra runt om i världen tillverkar det mycket billigare. Det bygger på förhoppningar och spekulationer som inte finns förankrade i verkligheten. Ja. Då ska vi gå över till praktexempel nummer ett, nämligen Bai Bang. Ja, det var ju så att redan på 70-talet, 1970, så skulle man ju sjösätta ett projekt i Nordvietnam, 10 mil norr om Hanoi. 1970 så skulle man dra igång detta och 3 miljarder av svenska skattemedel gick till den här kommunistdiktaturen där man skulle bygga ett pappersbruk långt, långt, långt inne i skogen. Och det fanns inga vägar som kunde frakta någonting därifrån utan allting skulle på fraktat på floder. Och svenskarna som skulle vara med och jobba med det här, de fick inte umgås med lokalbefolkningen. Och överhuvudtaget så blev alltså hela tanken bakom det här slutade ju med att det här blev världens dyraste tillverkning av papper. Men det här låg ju i linje med den tid vi levde i 1970 där FNL-rörelsen och marxist-leninister och andra ivrigt påhejade Olof Palme som ville ha det här projektet i hamn. Sida sa bestämt ifrån, det här vill vi inte göra. Men Olof Palme drev igenom det. Och apropå det här med olika tidsepoker som Sverige varit utsatt för. I din fantastiska bok från Sverige, Från välfärdsstat till fattigland. Där tar du mycket riktigt upp de olika tidsepokerna från 50-talets framtidstro, 60-talets då vittiga ladorna, 70-talets frosseri och dekadens, sönderfallet börjar. 80-talet eländet flyter upp till ytan, 90-talet nationell katastrof och 2000-2018 katastrofen eskalerar. Det här är ju bara början på din fantastiska bok som vi ska återkomma sen och som givetvis går att köpa i Frihetsnytts butik. Men åter då till Bai Bang, trots att alla egentligen inte vill ha det här så var det alltså Olof Palme som drev igenom det. Ja, det var en av våra största superkommunister, Olof Palme, och det här var ju en kommunistdiktatur i Nordvietnam. Och det är klart att man skulle skicka pengar dit. FNL-rörelsen och andra, de hade ju drivit det här länge, att man skulle hjälpa Nordvietnam och stödja Nordvietnam i alla sammanhang. Så det här var ett av de projekten man använde sig i de här sammanhangen. Mm. Och det var ju ett av de största bidragsskandalerna som Sverige har upplevt någon gång. Just det. Och nu ska vi gå över då till nummer två. Och det är nämligen Stålverk 80 i Luleå. Och det har ju faktiskt kommit fram i media också att Northvolt liknas vid Stålverk 80 och den skandalen. Över till dig Tommy. Berätta, varför var det ett enormt skatteslöseri? Ja, när det här första spadtaget togs 1975 av dåvarande industriministern Anna-Greta Leijon så visste man redan då att andra länder producerade stål mycket billigare än i Sverige. Men och man visste också att en lågkonjunktur var i antågande i sviterna av oljekrisen. Och varvsindustrins och verkstadsindustrins krympande och minsta bostadsbyggande var känt i alla beslutande kretsar. Men det här skulle ju då bli ett paradprojekt ännu en gång från socialdemokratin.
Och då brydde man sig inte om verkligheten. Olof Palme sa ju en gång att verkligheten är hans största fiende. Och det har vi sett många exempel på när det gäller socialdemokratin. Så Stålverk 80, att det hette det, Stålverk 80, när de startade 75, det var det att man hade beslutat att Stålverk 80 skulle vara färdigt 1980, vilket det ju aldrig blev. Va? Så det här har ytterligare sådana här kanonskandalprojekt från sossesidan. Alltså. Nej, det är inte klokt. Och har du satt några prislappar på hur mycket det här har kostat skattebetalarna också? Ja, sammanlagt så handlar det om många, många, många hundra miljarder som har satsats i olika sammanhang på så här vansinnigt projekt. Och jag kommer tillbaka till det när Elin Ostwolf här nu. Alltså. Så Jättebra. det är skattebetalarnas pengar som går hela tiden. Men det spelar ju ingen roll för de här som sitter och beslutar om det här, utan det finns oändliga resurser när det gäller att ta pengar från skattebetalarna. Ja, precis. Om inte vi folket säger ifrån, helt enkelt. För du pratar ju ofta lösningar också. Och du har ju gett ut flera böcker med just lösningar också, som vi också ska komma tillbaka till sen. Vi kan ta praktexempel då nummer tre, som har rubriken Industricentra kommuner i Norrland i mitten på 80-talet. Ja, bakgrunden till det är ju det att inom sosseleden och kommunistleden och de fackliga organisationerna med LO i spetsen så beslutade man att man skulle mynta ett nytt begrepp, nämligen övervinster. Företagen skulle inte få tjäna mer än en viss procent i vinst. Resten av pengarna skulle staten lägga beslag på, vilket de också gjorde, och skapade statliga investeringsfonder. Så där tog man alltså miljarder ifrån svenskt näringsliv och placerade i de här investeringsfonderna. Och de här pengarna skulle då användas av sossarna för att skapa sysselsättning runt om i landet. Så det var sossarna som skulle skapa och frälsa landet. Alltså så bestämde man sig för att man skulle bygga enorma industrilokaler i 8 kommuner i Norrland, så kallade industricentrakommuner i dåvarande stödområdet i Norrland. Och då byggde man alltså industrilokaler, jättelokaler med 7 meter i takhöjd, för det skulle vara traverser som skulle kunna gå runt i taket där och flytta grejer fram och tillbaka inom metallindustrin som man visste skulle komma dit och etablera sig. Men det var ju bara drömmar och fantasier. Man visste ju redan då att då var det ju inte några sysselsättningsintensiv industri som var på frammarsch, utan det här visste man ju då att det var den kunskapsintensiva verksamheten som skulle ta plats i Sverige. Datorer och robotar skulle ta över det mesta. Så här står nu de här lokalerna som praktexempel alltså på ett enormt fiasko. Men man har som liten företagare så har man kunnat få flytta in i en liten hörna där och byggt upp ett litet tak över ett kontor och sitter och jobbar där. Det var alltså ett enormt slöseri med pengar, det här industricentrakommunerna. Ja, det låter ju helt absurt och man har alltså inte kunnat använda de här lokalerna till egentligen någonting vettigt. Nej. Ja, det finns alltså småföretagare som har fått möjlighet att flytta in där med sina små verksamheter. Men de här stora industrierna som skulle komma dit, det var ju bara fantasier. Det fanns ju ingen som helst bärighet i det. Och de pengar man använde till att göra det här, det var de pengar man hade stulit från näringslivet. Just det. Ja, det är riktigt, riktigt illa. Ja, då kommer vi då till avslutningsvis nu till just Northvolt. Och vad har du då att säga om det slöseriet? Att det hela Northvolts idé bygger på uppfattningen att i bilindustrin skulle gå över till enbart producera elbilar, ivrigt påhejade av miljömupparna. Men alltså man kan säga hela projektet har präglats av politiskt, medialt och kommersiellt grupptänkande med sossarna i spetsen. Företaget har tagit emot enorma pengar i statliga kreditgarantier i mångmiljardklassen, samt utverkat mycket stora kommunala investeringar i infrastruktur. Man har byggt ut hamnen bland annat i Skellefteå för det skulle komma väldigt mycket stora fartyg dit och så vidare. Och de här aktörerna som har varit med i de här sammanhangen, det finns ju uppräknat här. Vi har alltså
Svensk Exportkredit, Riksgälden, AP-fonderna, pensionsfonderna, AMF och Folksam har investerat cirka 9 miljarder i det här projektet. Och det här är ju alltså det är en följd av en klassisk finansiell bubbla, skulle man kunna säga. Orealistiska förväntningar på framtida marknader och vinster, även drivna av spekulativa förhoppningar. Det är återigen ett praktexempel på politik som, när den är som allra sämst, bygger på fantasier rakt igenom alltså. Och nu präglar det ju en tystnadskultur hela det här projektet, som tyder på att företaget är alltså konkursmässigt. Och regering och pensionsbolagen som är involverade ger inga som helst svar i de här sammanhangen. Och kineserna tillverkar de komponenter det handlar om, som de gör mycket billigare, tycks inte ha varit någon verklighet som man har bekymrat sig för här i Sverige. Och alltså, mönstret går således igen. Politisk inblandning främst av sossarna, industriella projekt att ta praktiskt taget alla sammanhang slutat med fiasko. Det enorma slöseriet med skattebetalarnas pengar har aldrig bekymrat sossarna och de andra vänsterpolitiska krafterna. Drivkraften i det här har hela tiden varit röstfiske och att få sitta kvar vid makten, ingenting annat. Kloka ord, Tommy. Tack så jättemycket. Om du skulle gissa, när tror du att de går i konkurs? Ja, jag skulle bli mycket förvånad om de inte går i konkurs under det här året. Det är nära förestående och alla seriösa bedömare som tittar på det här projektet är ju inne på samma visa. Miljöpartiet har ju nu trätt fram och säger att regeringen ska gå in med ytterligare miljarder. Men då har ju Ulf Kristersson sagt nej till mycket förståndigt. Tack så mycket Ulf Kristersson för det. Så där har han gjort en bra sak i alla Ja, fall. det är synd om Skellefteå kommun och alla de här kommunerna, Luleå och Skellefteå, som drivs med i det här och som sätter igång med infrastrukturella insatsningar av stora mått och som nu står där med alla sina satsningar på eländet och så blir de inte realiserade. Det är synd om de kommunerna som ska hantera det här. Jag hoppas att staten går in och hjälper dem att ta sig ur det här situationen. Men ska de göra det, då går vi ännu mer skattemedel till de här. Det är så här, nu riktat till svenska folket, när staten säger att de gör någonting och satsar någonting, vad är det för pengar de satsar? De har ju inga egna pengar, det är våra skattepengar, skattebetalarnas pengar de leker med hela tiden. Och det är tusentals miljarder under åren som har gått som har kastats i sjön på vansinnesprojekt med sossar och kommunister och nu senast miljöpartister i spetsen. Du som före detta kommundirektör, har du något tips till den kommundirektör som finns där i Skellefteå i sammanhanget? Ja, det är ju i hans läge så måste han ju tyvärr kräva hjälp, ekonomisk hjälp och då får han ju göra det av staten som har ställt till eländet. Någon annan väg finns ju inte att gå och ta sig ur det här. Nej, precis. Tack så hemskt mycket Tommy och tack till dig som har tittat på det här. Skriv gärna i chatten vad du tycker om den här intervjun så att Tommy kan välja ett ännu mer spännande ämne nästa gång. Ja, vi ses nästa torsdag. Jajamensan. Hej då. Hej!